Välkommen till Svenskarnas hus, till biblioteket i Svenskarnas hus här i Älgarås, Västra Götaland och välkommen till budkavlen för idag. Budkavlen, en budkavel, vad är det för någonting? Det är ett viktigt meddelande. Ett viktigt meddelande som sänds ut över bygden, över nejden, över landet i det här fallet. Ett viktigt meddelande som du behöver. Du behöver få det till dig och du behöver precis i den anda som är en budkavle skickar det vidare. Och hur skickar man det här vidare nu när det då eh, spelas in och eh, publiceras på Youtube och annorstädes? Jo, det gör det naturligtvis genom att dela. Genom att gilla, trycka tummen upp och allt sånt annat. Under förutsättningen naturligtvis att du tycker att det som sägs är viktigt. Det står ju dig fritt, kära landsman, att eh, inte göra det. Det är upp till mig mm, att övertala att övertyga och att påvisa att det finns ett värde i det som sägs. Och idag tycker jag i alla fall att det är viktigare än kanske någonsin. Kanske viktigare än någonsin. Detta budskap som jag kommer dela med mig av härifrån Svenskarnas hus i För att Det är ett budskap som ni kanske tänker går emot det jag brukar säga. Ni som har sett förut de här budkavlarna vet hur jag avslutar dem oftast. Och nu vill jag förmedla ett budskap som är precis det rakt motsatta. Eller? Vi får se. Det jag vill ha sagt, det som är själva kärnan i budskapet, själva kärnan i dagens budkavel är att du ska ge upp. Där har du det. Ge upp. Det är grundbudskapet. Ge upp kära, kära tittare, lyssnare hur du än tar det här till dig. Det är det viktiga. Det är det viktiga. Och jag ska förklara varför du ska ge upp. Jag ska förklara vad du ska ge upp. Och jag ska förklara eh, varför det är viktigt att du ger upp. I grund och botten så ska man inte ge upp naturligtvis. Det är det jag menar att jag brukar avsluta mina mina budkavlar med att säga vad som än händer, ge aldrig upp. Och du säger jag det rakt motsatta. Men det är för att man också måste förstå vad man ska hålla kvar vid och vad man ska ge upp. Och Jag känner att det finns för många som håller kvar vid fel saker. För det finns saker du ska ge upp. Det finns saker du definitivt inte ska hålla vid bara för att. Och Det viktiga är att ge upp det som inte fungerar. Om du har något i livet som inte fungerar och du har stridit för det, ja, då ska du ge upp det. Det finns ingen mening med att kasta bort livet på sånt som inte fungerar. spelar det ingen roll vad det är för någonting. Har man försökt länge nog, har man försökt med en strategi, med en sak, länge nog och inser att det blir ingen förändring, det blir inte bättre, det blir kanske inte sämre, men det blir inte bättre, det blir ingenting, ja då är det dags att se sig om efter något annat. Så det finns ju saker du borde ge upp. Alla. Till exempel dåliga träningsmetoder. Om du tränar men det ger inte resultat. Eller det kanske till och med sliter ut dig. Ja, men då måste du efter moget övervägande ge upp den träningsmetoden. Samma sak gäller naturligtvis dieter. Om du går på en diet som inte fungerar Ja, då måste du ge upp dieten och börja någonting, ut. Ge, börja någonting annat. Och då kan man säga ge upp! Ge upp dieten, ge upp den träningsmetoden. Strategier av olika slag. Om du har strategier för ditt sparande, strategier för ditt företag, strategier för din, din utbildning. Säg att du pluggar och ska bli någonting. Men du kommer ingen vart. Du lär dig inget nytt. Vare sig du är liten eller stor. Du kanske ska lära dig multiplikationstabellen när du var liten. Det fanns strategier för det. Och vi fick nog hjälp av våra föräldrar, de flesta av oss. så Hade vi kloka föräldrar, då hade de sett att Nej, men den här strategin fungerar inte. Då byter vi. Vi ger upp den strategin. Så när man stöter på någonting som man initialt tror att den här strategin fungerar med, så försöker man. Man försöker efter eget gottfinnande eller man försöker efter hur andra har sagt att man borde göra. Man försöker ett par gånger, man finslipar det, men till sist så inser man att nej, det funkar inte. Detta fungerar inte, då ger man upp. Och på samma sätt så måste vi ge upp saker när det kommer till vår politiska strävan, när det kommer till vår Sverigevänliga opposition, när det kommer till vårt politiska arbete. Det finns saker vi måste ge upp. Och någonstans så är detta självklart för många, kanske för dig som tittar. Men det är inte självklart för alla och därför är denna detta. Därför är det viktigt att du delar med dig av detta. Att du delar med dig av denna uppmaning att ge upp. Och Vad vill vi då ge upp? Vad måste vi ge upp? Vad vill jag att du ska ge upp? Låt oss börja med det mest fundamentala. Det mest fundamentala vi har vad det gäller politiskt liv, vad det gäller statskunskap, statsvetenskap. Det som vi har hört i årtionden. Längre än så. I alla fall hela våra, våra, upp, våra uppväxtår. Och innan dess också för den tiden. Under många, många år. Senaste hundra åren, ungefär, ge och ta lite. Men det vi har hört och det vi har lärt oss, det är att det absolut bästa som finns, den absolut allra heligaste Idén som vi ska omfamna, det är den liberala demokratin. Mina vänner. Den liberala demokratin. Det är flaggskeppet. Det är, det är, det är på, på den som den moderna världen, västvärlden, har byggt sin hela, eh, hela civilisation, om så kallar det för det. Det är den liberala demokratin. Inte demokrati, utan den liberala demokratin. Och den vill jag att du ska ge upp. Du ska ge upp om den liberala demokratin. Det är hög tid nu. Jag har vid många tillfällen pratat om det här i radioprogram och skrivit om det, men det är värt att påminna sig själv med jämna mellanrum att det är dags, om inte det inte är gjort ännu, att ge upp om den liberala demokratin. För vad är den liberala demokratin? Vad är det vi ser? Vi ser i USA, den spelar ut sig framför våra ansikten, framför våra ögon. Och vi ser den applicerad lite här och där naturligtvis. Är vi nöjda med den? Är du nöjd med hur det fungerar? Är du nöjd med vad som har hänt i Sverige till exempel? Eller vad som händer i Europa, i de liberala demokratiska länderna? Nej, det kan du inte vara. Jag tror inte att du är det om du sitter och tittar på det här. Men låt oss definiera liberal demokrati. Vad är det? Ja, i grund och botten så är det två vargar och ett lamm. Två vargar, ett lamm som skapar en liberal demokrati och sen röstar om vad det blir till lunch. Det säger sig självt att i det fallet så kommer lammet bli uppätet av vargarna. Det är vad liberal demokrati är. I grund och botten så är det att två vargar och ett lamm röstar om vad vi ska äta till lunch. Eller att tre personer kommer samman bestämmer sig för att uh, vår interaktion här ska vara en liberal demokrati. Uh, sen sätter man sig ner, så röstar två för att stjäla den tredje tillgångar. Demokratiskt val, frid och fröjd. Det är liberal demokrati i grund och botten. Själva idén om liberal demokrati och även demokrati som sådan, det som vi ser som den liberala demokratins hörnstenar, allmän och lika rösträtt exempelvis. Allt det bygger på idén om att människor ska styra sig själva, säger man. Att det är det som är grunden för liberal demokrati. Det där har ändrats. Det ändrades med Brexit och det har ändrats i och med till exempel valet av Donald Trump som president för fyra år sedan. Då behöver man eller omdefiniera liberal demokrati, vad det är för någonting. Men om vi går på kärnfrågorna och tar det från det enklaste scenariot så kan man ställa sig frågan, och jag tycker att du ska göra det. Du ska göra det i perspektivet Liberaldemokrati När du är ute på stan, när du träffar människor på jobbet, eh, på, på släktträffar eller vad det än kan vara. Kanske på personalmötet på mötet på dagis eller i skolan. Ställ dig frågan då, De här människorna jag träffar, de här människorna jag träffar, är de Kloka? Är de intresserade? Är de välinformerade, eftertänksamma? Eller har de flesta vare sig tid, eller lust eller kunskap nog att engagera sig egentligen i det som händer runt omkring dem? Ställ dig frågan, är de flesta människor kloka och intresserade av politik? Är de intresserade så pass att de läser på ordentligt? Att de, att de studerar? Moderaterna kommer med ett nytt principprogram, en ny ideologisk skrift. Hur många har läst den? Om man inte har läst den, då vet man ju inte om man ska eller inte ska rösta på Moderaterna. Har man inte läst de olika partiernas program? Funderat på vad de verkligen står för och tänkt på vad konsekvenserna blir i dess politik. Ska du ha rätt att rösta på dem? Det är en fråga värd att ställa. Och när man har kommit så långt så kan man ju ställa sig frågan vidare. Är de flesta människor, och de flesta är viktiga i den liberala demokratins tidevarv, För de flesta är de som avgör. Är de flesta människorna lämpade? På riktigt lämpade? Att avgöra vad som är bäst för nationen över tid. Och nu gör de inte ens det, för att i den liberala demokratin så, så väljer du politiker som sen väljer åt dig. Så det som sägs kan ändras. Hur många förstår det? Hur många fortsätter att rösta på samma parti år efter år trots att de blir lurade? Det är det här som är problematiken med liberal demokrati. och Det är därför en sån som Winston Churchill sa att i hans värld så, så var den liberaldemokratin demokratin, eller demokratin, uh, det bästa utav de värsta styrelsesätten. Han menade inte att det var bra, men han sa att det var det bästa man kunde komma fram till. Jag håller delvis, men inte helt med. Delvis, men inte helt. Vi ska gå vidare ser det mer och titta på vad, vad, vad som finns förutom liberaldemokrati det vi har idag. Problematiken är att om de flesta människorna är lättlurade eller ointresserade så kommer de att göra sina val beroende på vad de blir imatade. Vad de blir itutade. Och det är massmedia som ger dem det. Och det är också ett problem såklart. Men du måste förstå att liberal demokrati det handlar inte om att garantera friheter. Det handlar inte om dina friheter. Det handlar heller inte om rättvisa. Utan liberal demokrati det är ett system som ser till så att makten, makten som är, stannar hos eliterna. Vilka än det må vara som har makten. Att de som har makten fortsätter att ha makt. De kan kasta den lite till varandra. Men tillhör du det spelet eller är du en del utav det, en del av de här eliterna, ja, då kommer du ha makt. Vilket vi har kunnat se i Sverige till exempel. Det är ett bedrägeri. Ett bedrägeri som ser till att makten stannar hos de utvalt få. Hos de eliterna, polit politrukerklassen som kliver fram. E egentligen så är det ingen skillnad mellan liberal demokrati och en diktatur i det att, att det är bara fler personer som tillskansar sig makten och har kvar den. Och Det är det hela politiken går ut på, att ha kvar makten. Du kan vara olika girig naturligtvis. En sån som Stefan Löfven som konstaterade efter förra valet att det spelar ingen roll om moderaterna eller den här andra sidan får fler röster. Jag tänker inte lämna ifrån med makten. Och så blir det kaos. Det den liberala demokratin också gör är att säkerställa att de ansvariga, och här är den mycket mer finurlig än, än det öppna förtrycket i en, i en diktatur. För den ser till, förstår ni, den ser till så att äh, de som har makten aldrig kan tvingas ta ansvar. Med mindre än att de kan bli bortröstade kanske. I princip så finns det inget ansvar. Och det är intressant. Det är intressant att man har skapat detta system. Har du en diktator och saker går åt skogen, ja då vet du ju vem, vems fel det är. Men i vårt samhälle, i den liberala demokratin, då kan det vara lite vem som helst fel. För det är egentligen ingens fel. Och ett, ett tydligt exempel är efter tsunamin i, i Asien för, för många år sedan. Nu. Den svenska insatsen, myndighetsinsatsen, var ju allt annat än, än positiv. Och när man var klar med sina utredningar och varför det var som det var. Vad kom man fram till? Jo, man kom fram till att det var en eh, faxmaskin på utrikesdepartementet, eller om det var en telefonsvarare. Det var dens fel. Det var dens fel att uh, man inte hade agerat snabbare. Och alla politiker, alla tjänstemän, ja, de gick fria såklart. Och Det var vad liberal demokrati handlar om. Och, och det är illa nog med liberal demokrati i ett homogent samhälle. Det kan fungera, absolut. Det kan fungera under en period, men, men det är illa nog. är värre, mina vänner, blir det i ett mångkulturellt samhälle. I ett samhälle då du, då du flyttar in grupper, vilt främmande grupper, från det som har varit. Och sätter dem i ett samhällssystem där det, går, där det går ut på att du ska lova så mycket som möjligt till de olika grupperna som finns. Ju fler grupper du har, desto desto svårare det blir det att knyta ihop det. Ju, Ju mer du delar upp samhället, desto svårare det blir det att, att hitta en, en bas att stå på. Desto mer måste du lova åt alla och hålla till ingen. Och då krävs det mer korruption. Då krävs det mer fulspel bakom, eh, bakom kulisserna för att hålla ihop allting. Och Det är det vi ser hända idag. Det är det vi ser hända idag när socialdemokratin, och vi vet det, vi vet det, sluter avtal med stora, med, med, med företrädare för olika invandrargrupper. För muslimerna till exempel. För att de blir lovade röster. Och det här gör alla partier. De pratar med olika. Man har fackförbunden, man har, man har invandrarföreningarna, man har det ena med det tredje det med det fjärde. För där finns det väljare och det är de man lockar till sig. Och man får aldrig någonting gratis, inte ens politiker. Om de ska få dina röster, eller dina medlemmars röster, ja, då måste du göra någonting. Eller de gör någonting för dig. Därför är det livsfarligt med liberal demokrati där det inte finns någon spärr, finns inget hinder. Har du 40 procent, låt vi säga, muslimer i Sverige, om vi skulle ha det i framtiden. Då kommer det vara väldigt viktigt att få de muslimernas röster. Det är det redan, med de procent vi har, som jag inte exakt har koll på. Men eh, vissa hävdar upp mot 10 procent. Viktigt att ha deras röster. Och då sluter man avtal. Och då kanske de säger att eh, absolut, ni får våra 10 procent. Vi garanterar er sex procent. Men då ska vi ha det här och det här och det här. Och det är liberal demokrati. Det finns ju tydliga tecken på att den liberala demokratin inte fungerar. Inte bara idag, utan över tid. Att det är en, ett luftslott. Att det är en, en, en avancerad, hyfsat avancerad lögn. Ta till exempel de här folkomröstningarna vi har haft. Som inte följs. Som är rådgivande. Vi har högertrafik i Sverige. När man röstade om det så ville folket ha vänstertrafik. Men det var ju bara en rådgivande folkomröstning. Och det är så det brukar låta. Vi ställer frågan, men vi gör sen som vi vill. Och Det var samma ganska nyligen i någon kommun norrut i Sverige där man fick rösta om det här med vindkraft på något fjäll. Och då sa folket nej. Vi vill inte ha vindkraft här på fjället. på regeringen sa vi måste se över det här med lokala folkomröstningar och antagligen måste vi ge regeringen vetorätt när det kommer till detta. För att när folk röstar fel så måste ju politikerna kunna ta de beslut som måste tas. Varför ska vi då ha demokrati? Varför ska vi då ha de här röstningarna? Varför? Varför? Vad spelar det för roll? Och politikerna ändå vet, som de vet i det fallet, det ska vara vindkraftverk på det där fjället. Och sanna mina ord, det kommer hamna vindkraftverk på det fjället. Förr eller senare. För att din röst spelar ingen roll om de inte vill att den ska spela roll. Och, och andra frågor får vi inte helt enkelt rösta om. När ställdes frågan till svenskarna, ska Sverige vara en mångkultur? När? Det har aldrig hänt. När fick vi, eller våra föräldrar, eller farföräldrar svara på om vi ska ge bort vårt land, ge bort våra pengar, ge bort vår civilisation till främlingar? När? Nu säger politikerna att svenskarna måste också integreras i det nya Sverige. När fick vi välja det? Det här är väl ändå vårt land? Det ska väl ändå ha varit vårt land? Eller var det bara politikernas land där de kunde göra som de ville? Och så kan då moderaterna i sitt nya program eller de andra politikerna säga att ja, alltså, nu måste vi ju se till att svenskar integreras också. Alla ska integreras. Alla ska bara blandas ut och bli ett. När fick du och jag? När fick du och jag säga ja eller nej till en sån ett extremt övergripande och avgörande fråga. Det har inte hänt. Därför är de beslut som politikerna fattar i frågan olagliga. Jag hävdar med bestämdhet att det är olagligt. Fullständigt olagligt och därför så ska vi ha som en princip, en tänkt princip, att allt det de gör ska rivas upp och göras om. Ibland får man frågan ja, men hur skulle vi kunna ta givna medborgarskap för Människor som fick det för 30 år sedan. Ja, för att de är olagliga. Det spelar ingen roll hur länge sedan någonting hände, det är olagligt. Om du inte ställer befolkningen, i princip varje generation frågan. Vill ni att vi ska fortsätta med denna massinvandringspolitik? Vill ni att era pengar eh, ska gå till de här nyanlända av olika slag och inte till era barn? Och så vidare. Om man inte ställer den frågan med jämna mellanrum så är det olagligt. Och Det är skäl nog att vandra till Stockholm och slita ut de här människorna ur eh, riksdagen och regeringen. Det är skäl nog. Att svenskarna inte gör det. Det beror mer på att svenskarna generellt har blivit, jag ska inte säga fega, men vi har blivit demokratiserade. Liberalt demokratiserade. Vi tror, vi tror att det här är någon form av gudagiven rätt från politikerna. Att de Ja, men det, nu är det sossarna i fyra år och sen får vi se. Det stämmer ju inte. Naturligtvis inte. Enda orsaken till att de kan fortsätta med sitt system det är för att vi tillåter dem. Det finns, finns en bra teckning som, som visar detta. Det är en eh, planka som sticker ut över ett stup. Och på den här biten utanför som hänger löst. Där står en politiker i en talarstol och pladdrar. På den andra sidan, på fast mark, där står folket. Folket håller ner plankan så att politiker kan stå där. Om folket kliver av plankan, då är det slut på dem. Då är det slut på dem. Och Varför ska vi stå kvar på plankan när de helt sonika struntar i oss? Det är frågan. Det är frågan. Men det är så liberaldemokrati fungerar. De lurar oss att tro att det är på något sätt ofrånkomligt det som sker. Och vi får alltså inte rösta om vissa viktiga frågor. Man förändrar vårt samhälle i grunden. Fullständigt i grunden. Och vi har aldrig fått säga ja eller nej till dem vi vill det. Vi det är ett par hundra personer i de politiska partierna, ett par hundra till på redaktionerna, Par, ett par tusen, ett fåtal tusen personer som i decennier har avgjort att så här ska det vara. Det är liberal demokrati. Därför måste den liberala demokratin ges upp. Förstår ni? Vi måste ge upp om liberal demokrati. Vi kan också se från USA medans det här spelas in så pågår det för fullt efterdyningarna av valet 2020 där Donald Trump sägs ha förlorat. Och det sägs utav de som vann och de som ville att Joe Biden skulle vinna. Medan andra, han själv och hans stab med flera, menar att det inte har gått rätt till. Det handlar om eh, poströster som har räknats på fel sätt. Det handlar om att man, att man använde ett, ett datorprogram, ett system som, som ska ha gett röster oärligt till Joe Biden. Och så vidare. Jag vet inte. Jag tror att det har pågått valfusk. Jag är rätt säker på att Demokraterna. Jag vet att Demokraterna inte är för, för goda för det. Uh, kommer det gå att bevisa? Kanske, kanske inte. Det pågår just nu. Men det vi kan se är att vi förbannat hamnade i ett läge där halva befolkningen röstade Joe Biden och i princip halva befolkningen röstade Donald Trump. Man säger att Joe Biden vann the popular vote, alltså flest röster totalt, med ett par miljoner. Ett par miljoner? I USA är det inte ett par miljoner särskilt många, av röstfusk därtill. Kanske är långt många färre än så. Vem vet? Låt oss säga att han vann, och låt oss säga att han vann popular vote med 500 000. Är det rätt? Är det demokratiskt? Jag i den liberala demokratin så här är det Då får halva befolkningen helt enkelt finna sig i att eh, någon annan tar över. Precis som de då skulle ha funnits i det förra gången. Och vi såg efter att Donald Trump vann, då var det ingen diskussion om att, att låta han göra sitt jobb. Utan från dag ett så gick demokraterna då till attack. Hot om stämningar och hot om Uh, riksrätt och, och smutskastningskampanjer, konstanta attacker, konstant obstruerande uh, uh, ifrågasättande av valet, och så vidare. I fyra år i fyra år höll man på så. Det är, libera det är liberal demokrati. Det är det här vi måste förstå. När man säger att det här är inte är som det ska vara. Nej, det det är inte som det ska vara, men det är liberal demokrati. Och det är som det är. Och det är därför vi måste ge upp den liberala demokratin. Och minns ni för fyra år sedan, nej, två år sedan, ursäkta, två år sedan i Sverige, det var väl det, tror jag, när vi hade val. Och på valnatten så räknades det röster och, och folk satt hemma i stugan och jublade. För man såg att Sverigedemokraterna gick upp till 27 procent. 27 procent! Fantastiskt. Och sen, klick, så bröts länken. Länken med valmyndigheten där man räknar, där man för in statistiken, den bröts. blev eh, svart i rutan. Och de sa vi vet inte vad som har hänt men vi, vi återkommer så fort vi kan och, och när de återkom en stund senare. 17 procent. SD hade tappat 10 procent. <laughs> Under den lilla glitchen i systemet. Och, och, och allt bara fortsatte. Allt bara fortsatte. Då var det justerat och klart. 10 procent borta. Var det valfusk? Jag vet inte. Jag vet inte, men någonting är ju underligt. Det, det måste man ju säga. Och vi har sett detsamma i USA. Och tror vi, med den kunskap om det system vi, vi står emot, tror vi att den inte skulle göra det? Absolut inte. Återigen, den liberala demokratin handlar om att se till så att makten behålls hos de här människorna som har makten. Vad är det då vi lever i? Demokrati, liberal demokrati, kärt barn har många namn. Jag tycker att Vilhelm Moberg med flera beskriver den samhällssituation vi har, det samhällsskick vi har, med ordet demokratur väldigt bra. Om man läsa vad Vilhelm Moberg skrev om Sverige och det system vi har. Och hur han definierade vad en demokratur var och applicerade det på, på Sverige. I en demokratur, skriver han, råder allmänna och fria val. Åsiktsfrihet råder formellt, men politiken och massmedia domineras av ett etablissemang som anser att bara vissa meningsyttringar ska släppas fram. Konsekvensen blir att medborgarna lever i en föreställning om att de förmedlas en objektiv och allsidig bild av verkligheten. trycket är väl dolt och den fria debatten stryps. Dock ska tilläggas att det i definitionen för demokratur finns med det faktum att majoriteten av människorna i detta samhällstillstånd själva inte uppfattar att de lever i en demokratur. Det är där vi är. Det är där vi har varit länge. Den liberala demokratin är en demokratur. Åsiktskorridoren. Kommer ni ihåg den? Erkände de mer att de haft att vi har i årtionden. Kväst vissa åsiktsyttringar i Sverige. Vi har hållit dem under under mattan. Vi har hållit dem tillbaka. Vi har använt kraftord för att eh, kalla människor som som vill eh, annorlunda för rasister och nazister och vad ni nu vill. Det har man erkänt. Det har man erkänt. Och, och det pågår ju än idag till del. Men må många, de flesta tror ju. Att åsiktsbildningen och åsiktsförståelsen uh, är, är fri. Att, att, att du har fri media och allting. Och det har du till del. Men vilka gynnas? Vilka intressen gynnas? När vi går till val. Vilka har planterat åsikterna? Idéerna på hur du ska rösta? Vilka har släppt fram det? Vilka har format dig? En gång i tiden var det massmedia enkom. Idag ska vi inte underskatta betydelsen av Facebook och Twitter och liknande. Och om vi, om vi, som vi såg i presidentvalet så såg vi ju hur en sida missgynnades. I presidentvalets slutskede så blockades jag vet inte, hundratals, tusentals konservativa konton. fick inte skriva, fick inte kommunicera. Men vi tror att vi är fria. Och eftersom den liberala demokratin bygger på att en välinformerad befolkning fattar beslut om vilka de ska rösta på. Så är det uppenbart att vi måste släppa idén om liberal demokrati i denna tid. För vi har inte en välinformerad befolkning. De flesta svenskar är inte som du och jag, som, som, som bryr oss sådär vansinnigt mycket, eller har tid att bry sig så vansinnigt mycket om politik. Man kanske inte ens är intresserad på det sättet av politik. Men ändå så ska alla rösta. Och vi hör ju det. Vi hör ju det hela tiden. Det viktiga är att man går och röstar. I, i, i sossarnas Sverige så ska analfabeter som knappt vet vart de är rösta om de kan. För det är det viktiga. I presidentvalet i USA, det viktiga är inte vad du röstar på. Det viktiga är att du röstar. Alla ska rösta, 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 rösta. rösta. Skicka poströster bara. Vad du än gör, rösta. Det är inte sant. Det är ju vansinne. Det är vansinnigt att en människa som inte bryr sig röstar. Den ska vara tyst. Den ska backa tillbaka. För det finns så många bättre sätt att ordna ett samhälle på, än det vi har idag. Om vi bara ger upp om den liberala demokratin. Till exempel kungademokrati. Det finns ett behov i samhället, absolut, ett behov av att olika människor kan formera sig i olika grupper, olika partier, olika intresseföreningar. Som då representeras av olika partier och att de käbblar. Det är nyttigt, det är bra. Det är bra för den fria åsiktsbildningen, det är bra. Och Det kan också vara bra att de får röstas fram och pröva sina vingar under en viss period. Men i en kungademokrati så har du en monark med makt en monark med makt som vet att rätta politikerna när de går för långt. När de går för långt och kanske gör saker som hotar nationens grundvalar. Det finns på Youtube och säkert Öppet arkiv, SVT. Den sista riksdagens högtidliga öppnande innan, innan kungen kastrerades fullständigt på makt. Då satt konungen på sin tron med riksregalierna. Politikerna, den nytillträdda regeringen och, och, och riksdagen som öppnades, De fick sitta på låga träbänkar framför kungen. Titta upp på kungens tron. Och drabanterna, kungens drabanter med dragna svärd, marscherar in taktfast, ställer sig runt kungen och formerar sig i lokalen. Symboliken är tydlig. Politikerna blickar upp mot kungen som symboliserar Sverige, svenska folket, enheten. Med makten över politikerna. Och den makten backas upp av drabanterna med svärden. Och kungen säger, i symbolisk, säger symboliskt, ni sköter det här. Ni sköter vad folket har valt. Till en viss gräns. Ni kan käbbla, ni kan driva politik. Men jag och mina drabanter tar ansvar för riket. Om ni går över gränserna, om ni inte kommer överens, om ni gör något som hotar folket och landet, då har jag makten. Då har jag makten över er. Kungademokrati, en bra idé. Eller kanske villkorad rösträtt. Varför ska alla rösta? Varför ska det vara så enkelt att rösta? Varför? Kanske en villkorad rösträtt utifrån etnicitet. Att du är svensk, bara svenskar av hävd, svensk till tionde led eller någonting, ska få rösta. Kanske bara den som har arbete, eftersom att den som har arbete tänker annorlunda mot den som inte har det. Kanske bara den som har barn, de familjer som har barn, ska få rösta eller ha en extra röst. För att barnfamiljer tenderar att tänka på ett annat sätt som är mer till gagn för samhället i stort. Ett land bestående av singelkillar och tjejer, eller ett land bestående av familjer. Vilket tror du har den, den klokaste tanken på hur framtiden ska ut? Man kanske ska vara tvungen att ha genomfört militärtjänst. Man kanske ska vara tvungen att ha genomfört någon form av samhällstjänst. Man kanske till och med måste ha en viss begåvning. Man kanske inte ska få sitta i fängelse och rösta. Det finns en massa sätt. Man kanske ska göra det så svårt som möjligt. I USA pratas det om att man ska göra det så lätt som möjligt. Man vill ta bort kravet på att legitimera sig. för man säga att det hindrar svarta från att rösta? De, de vita liberalerna, dessa avgrundsvarelser i USA, tror inte att svarta kan rösta om de måste visa en legitimation. Vad är det för jävla människosyn de har? Det är väl självklart att en, en svart man och kvinna kan rösta. Det är klart att han eller hon kan visa en legitimation. Va, va, vad håller de på med? Ja, det är vansinne. Jag tycker det ska vara svårare att rösta. Det ska vara jobbigt. Det ska nästan ta emot. Du kanske ska behöva skicka in ett brev långt innan så att du blir inskriven i någon, någon rulla någonstans och så får du tillbaka något. Det ska, för det ska vara tydligt att du vill rösta. Det ska inte bara vara att du får hem något och kastar iväg. Någon. Det ska visa att du vill, du är beredd att göra något för att få rösta. Först då tar du den rösten på allvar. För sanningen är den. Och det gäller det allt. Och det ska du lära dina barn. Det du har fått gratis betyder sällan särskilt mycket för dig. Om rösträtten kommer som ett brev på posten. Varför bry dig? Varför tar du på allvar? Det gör man inte idag. Därför måste du ge upp hoppet om den liberala demokratin för att det är den som fortsätter med det här. Vi måste stå för något annat. Vi måste ha ett alternativ. Vi måste säga att nej, hit men inte längre. Det kommer inte lösa situationen. Du måste förstå det, ta det till dig. Den liberala demokratin, att du går och röstar, kommer inte lösa situationen. Men betyder det då att vi inte ska rösta? Betyder det att vi inte ska stötta parlamentariska alternativ? Nej! Tvärtom. Du ska definitivt rösta. Du ska definitivt rösta och du ska definitivt stötta det parlamentariska alternativ som du tycker är bäst. Och hur vet du det? Ja, enkelt. Du beställer hem material från de partier som du tror, eller från alla. Låt oss göra det enkelt. Från alla partier som är relevanta. Beställ hem deras material. Läs. Stryk under, fundera och bestäm dig för vad du tror och tycker är bäst och som ligger närmast dig. Om du kommer fram till att Parti A ligger närmare mig än de övriga, rösta på Parti A och därtill gå med i Parti A. Bli en del av Parti A, Parti As kämpande skara. Det säger sig självt, om du tycker att de har rätt, om du tycker att de ska vinna, gör något åt saken. Var inte som de här latmaskarna. För att även om vi vet att vi aldrig kommer nå ända fram, demografin säger allt, visar tydligt att vi inte kan, kan vinna på det sättet, och det faktum att spelets regler är byggda av de som ska behålla makten, så vet vi att vi kommer aldrig kunna få det inflytande vi behöver. Inte ens om du får 51 procent av rösterna kommer du kunna förändra tillräckligt som behövs. Men du ska sträva mot det naturligtvis. Vi ska rösta på våra alternativ och stötta våra alternativ. Men vi måste förstå att det är en del utav helheten. För att det är ett maratonlopp. Vi måste bygga partiet underifrån. Vi måste skapa förutsättningarna. Vi måste ha folkrörelsen. Det fria Sverige. Vi behöver hundratusentals människor som är medlemmar i det fria Sverige. En utomparlamentarisk svensk intresseorganisation. En förening med aspiration på att ha hundratals, tusentals, Svenskarnas hus runt om i vårt land. En svenskvänlig förening för diskussion, kultur, för samtal, för fortbildning. När den finns på plats så kan den understödja och bära fram förändringen på sina axlar. Inklusive, inklusive det parti som företräder oss då. Och har jag fel, men vi gör det här i alla fall tillsammans, så kommer jag bli glatt och överraskad och vi kommer stå väldigt starka alldeles oavsett. Så ge upp den liberala demokratin. Ge upp själva tron på att den kan lösa detta. För det är förljuget. Det var det är. Hyckleri. Det var det är. Ge också upp tron på att vi spelar enligt samma regler. Alternativ för Sverige, Sverigedemokraterna som exempel i Sverige, de spelar inte på samma plan som de övriga partierna. Vare sig i riksdagen eller i utskotten eller i media. Det är inte samma regler. Sverigedemokraterna gör allt de kan för att få komma in på planen, för att, för att få spela under samma regler. De är en bit på väg, men inte fullt ut. Och de släpps inte in där förrän de har visat att de är en del utav eliterna av detta förbannade kretslopp av liberal demokrati. Vi kan inte spela efter samma regler för vi får inte det. Och det är de som har byggt spelet. Det är de som är spelledarna. Så du kan ge upp att gammelmedia kommer att ändra sig och så länge de inte ändrar sig så kommer inte reglerna förändras. Vi måste bygga vår egen media. För där sätter vi reglerna. Precis som att vi måste ha våra egna svenskarnas hus, där våra husregler gäller. Våra samlingsplatser, våra mötesplatser. Vi måste ha vår media där vi bestämmer. Ge upptron på att gammal media kommer ändra sig och hjälp till att bygga alternativmedia. Till exempel våran media. Sveg Radio, Nationalisten.se. Bli en del utav understödjarna där. Vår egen media, våra egna plattformar. Vi ser hur viktigt det är. Vi såg det i presidentvalet och vi kommer se det i nästa val när man i Sverige kommer att behandla nationalister annorlunda mot övriga. Ge upp tron på att AB Sverige bryr sig om dig eller dina barn. AB Sverige bryr sig inte om människor, AB Sverige bryr sig om de här maskinerna av kött och blod som de kan kasta in i sitt maskineri. Som kugghjul här och smörjning där. Det är det enda vi är för dem. För, för, för Löfven och för Kristersson. Och för hela gänget. För politrukerna i EU. Vi är spelpjäser. Vi är någonting de kan bara ha och förlora. Det är inte så viktigt. Så ge upp och tro att de bryr sig. Tro inte att de bryr sig nämnvärt om coronadöda, bryr bry sig om äldre, äldre människor som går härdan eller för den delen aborterade foster. Man bryr sig inte om människoliv. För då har man gjort något för att värna dem. Så tro inte det. Tro inte att AB Sverige och deras direktör Löven med mellanchefer på olika nivåer bryr sig ett jävla dugg. Ursäkta svordomen, bryr sig ett dugg om dig eller mig och ge upp tron på att vi kan använda systemet mot dem själva. Vi ska inte sluta försöka. Vi ska inte sluta försöka reformera inifrån. Men någonstans ska vi ändå ge upp idén om att det kommer fungera. För att det vi, när vi försöker så kan vi använda det på olika sätt och vis. Vi kan få en vinst här, vi får eh, information där. Men vi kommer inte kunna använda systemet mot dem själva. Och tro inte att vi kan ha någon likhet inför lagen. Tro inte det. För det är intressantare för de aktivistiska åklagarna och poliserna att släpa 85-åriga tanter inför skranket för att de har skrivit något på Facebook än vad det är att ge sig ut och på riktigt konfrontera brottslighet. Eller korruption för den delen. Och med de nya poliserna som pressas ut ur Mallarna på Södertörns polishögskola. Det är politiska poliser fullt ut. Och ger det ett par tiotals år så är detta skifte fullständigt klart. Och då är det bara politiska poliser vi kommer se. Politiska poliser, politiska åklagare, politiska advokater. Vilket vi också ser tydligt med Advokatsamfundets utveckling. Ann Ramberg tog baneret och visade att vi är vänsterliberaler. Kommer finnas några här och några där, ja, visst. men som enheter? Nej. Ge upp tron på att vi kan komma överens med våra motståndare. Nej, vi kan inte hitta en medelväg. Nej, polariseringen är för stor. Nej, kära tittare, vi kan inte det. Det har gått för långt. Visst, någon här, någon där, absolut, men rent generellt så ska vi inte tro det. Och tro inte att du kan övervinna dem till din sida genom ändlösa diskussioner. Visst, någon här, någon där, brukar ditt förstånd. Men förstå att vi har valt olika vägar. Vi har valt olika vägar. Somliga är lojala till AB Sverige och allt vad det företar sig. Andra är lojala till det fria Sverige, till det nya Sverige, till att bygga någonting nytt. Ge upp tron på att makten som är kommer ge upp den. Aldrig någonsin har makten frivilligt gett upp den till någon som inte är beredd att spela på samma planhalva. Det spelar ingen roll om det är en majoritet som kräver det, de kommer inte ge upp makten. Så fungerar inte den liberala demokratin. Och ge upp tron på reform. Det låter fint att sakta reformera saker och ting. Det är vi nu alla, alla för. Men det går inte att förändra i systemet ja, till, en viss, till en viss gräns. Men när förändringen börjar slå över så att vi förändrar systemet i stort då slår de bak ut Och ge upp tron på att Sverige bör och kan vara ungefär som nu fast med inte så många muslimer. Att det är det som på något sätt avgör, att det är där som skon klämmer. Nej, det är den liberala demokratin med allt vad den innebär. Det är den som har lett oss hit, det är den som har fört oss hit. Det är inte några muslimer som har kommit hit och förändrat allt. De är en produkt av det system som så många också inom den svenskvänliga sfären fortfarande vill ha kvar. Vi är liberala, liberala Sverigevänner. Vi ska ha allt utav muslimer. Det är så dumt och så okunnigt. Vi måste i grunden skaka av oss det liberala demokratiska systemet och ersätta det på sikt med en frihetlig, en frihetssträvande ideologi. I det är ett system en kungademokrati eller, eller en, en villkorad rösträtt som, som ger friheten på riktigt åt folket och det är ett folk som förtjänar det. Det folk vi har idag förtjänar inte den friheten, för de är inte beredda att, att sträva efter den, kämpa för den. Man är inte ens beredd att att man ska ha det ännu enklare. Allt ska vara ett klick. Så, så ska det vara klart. Ge upp narrativet, deras narrativ, deras beskrivning av verkligheten. Ge upp den. Ge upp den och hitta den verkliga verkligheten. Ge upp deras berättelser av vad som händer. Om hur det är i USA till exempel just nu. När vi får höra om att nej det har inte varit någon valfusk, ingenting alls, det går inte att valfuska. Fast vi hörde efter förra valet att det var ett valfusk, att Ryssland hade bestämt det. Så. De ljuger, massmedia ljuger hela tiden. Det är det de gör. De ljuger och förvränger. Och när de inte kan det, så vinklar de. Då väljer de att förtiga. Ge upp det. Deras historieskrivning, ge upp den. Vi vet från en fransk forskarrapport som kom för några år sedan att historieskrivningen i Sverige var skriven av Socialdemokraterna. Innan arbetarrörelsen fanns inget. Innan äh, SAP fanns inget. Och så har det fortsatt. Ge upp deras beskrivning av historien och verkligheten och deras beskrivning av visionen framtiden. Sverige är och ska förbli ett mångkulturellt samhälle, varför skulle det? Vi kanske inte vill det. Vi kanske kämpar emot. och Vi kanske besegrar er, era jävlar. Vi kanske släpar ut er i riksdagshuset och ersätter er med ett folkstyre som på riktigt har folket, det svenska folkets bästa, för ögonen. Tänk om vi gör det. Vi kommer göra det. Vi kommer göra det i framtiden. Inte nu, inte under min livstid, men det gör inget. För vi bygger grunden för det fria Sverige. Så att avfärda deras visioner och bygg på våra visioner. Vår rekonkista. vårt tillbakatagande av vårt land och vårt skapande av en ny stam, de fria svenskarna. Det kan naturligtvis vara så jobbigt allt det här. Absolut. Oj, det hade du inte räknat med. Och att ansvaret fallit tungt på dina axlar. Det hade du kanske inte räknat med, men så är det. Och manna upp för tusan. Manna upp. Gör din plikt. Det är inte svårare än så. Det som definierar dig som människa. Ditt människovärde, den du är. Om du ska vara värd någonting som människa så definieras du av din plikt. Din pliktuppfyllelse. Gör din plikt så vinner du människovärdet. Ignorera din plikt. Vik hädan. När du har gett upp om allt det här, när du gett upp om allt det här, så andas du fri luft. Då andas du fri i luft igen min vän. Ditt sinne har befriats och din själ kan äntligen, äntligen söka nya vägar framåt, uppåt. Och det är en stor börda som lyfts från dina axlar. För du inser, när du har gjort det, när du har övergett allt detta, då inser du att du också kan säga att du hade rätt. Ja, vi hade rätt. Nationalismen är rätt. Ditt sinne är inte fördunklat längre. Och du förstår också då, i detta, att vi inte har någon skuld till det som sker. När du ser Sverige och allt som händer, när du ser västvärlden och allt som händer så har du ingen skuld som nationalist. Det är inte ditt fel. Det är inte nationalismens fel. Det är deras fel. Det är deras Sverige. Det är i deras Sverige som vi har dominansbrottslighet. Det är i deras Sverige som unga män blir insläpade på kyrkogårdar. I Stockholm. Och, och brutaliserades. Så, som blir våldtagna. Som blir torterade. Det är i deras Sverige, det är i de nuvarande och tidigare politiker som sitter i Stockholm. Det är i deras Sverige som unga svenskar rånas och pissas i munnen. Det är i deras Sverige det här händer. Det är de som har skapat det och det är de som fortsätter att underhålla och upprätthålla det landet. Det är politikerna, det är poliserna, det är juristerna, alla. Massmedia icke att förglömma. Det är de som bär skulden, inte vi. Som nationalister har vi ingen skuld. Och det finns ingenting vi kan göra mot dem som är värre än det de har gjort mot vårt folk i årtionden. Det är inte sant och det ser du när du inser detta. Vi har inte ens haft möjligheten att få misslyckas. Överge deras liberala demokratiska världsordning. Överge allt som vidlåder den. Ge upp tron och ge upp hoppet på något som har med den och dem att göra. Vi bygger nytt. Vi bygger nytt och vi tar kontrollen över vårt egna öde. Ni måste förstå att Sverige är ert. Sverige är vårt. Sverige är svenskarnas. Det spelar ingen roll vart du bor någonstans. I Smygehuk, i Ystad, i Sorsele. I Stockholm, i en förort till Göteborg. I Värmland. I Närke. Vart du än bor. I vilken liten håla du än befinner dig. Den är din. Och det enda som hindrar dig från att den är din, är att du och dina går ut och dominerar. Att du och de dina går ut, sätter ner foten, fyller utrymmet och visar ”Här är vi”. Vi förlorar Sverige bit för bit genom att Ge upp det offentliga utrymmet. Vi är inte ute på torgen. Vi är inte ute i parkerna. Vi sitter inte ute på kaféerna eller var det än må vara. Vi går hem, stänger dörren, tittar på TV. Sluta med det. Sluta med det. Ta dina vänner och gå ut. Ta tillbaka ditt land genom närvaro. Ta tillbaka din kommun, din ort genom närvaro. Vägra. Vägra att ge upp. För det är din hembygd. Ingen annans. Och det kanske inte är rätt styrkeförhållanden just nu att återkräva vårt land. Att ta tillbaka hela Sverige från norr till söder öst till väster. Absolut. Men en liten del. Ditt kvarter. Jag vet inte. Utvärdera era möjligheter. Men Gör någonting. Vi ska inte bara dominera på nätet. Vi ska inte bara äga sociala medier till den grad att de måste, att de måste tysta oss. Vi ska äga våra samhällen. Vi ska äga våra lokalområden. För Sverige är ditt. Inte deras. Inte politikernas. Inte polisernas. Inte juristernas. Inte massmedias. Det är ditt. Det är ditt land. Det är din hembygd. Bete dig som att det är det. Det är början, det första. Rak ryggen. Gå ut rak i ryggen, blicken stolt, höjd som en svensk man eller kvinna. Dominera genom din närvaro. Det gäller var och en av oss. Ge upp. Ge upp hoppet om AB Sverige. Börja bygga det fria Sverige.